Det här är ljuvligt. Östersund Photography. Secret location. Jag fick jag till bra. Det gjorde du. Det är bra. Det här måste ju vara den bästa kladdkakan jag har gjort. Ja. Ja, det var inte fel alls. Den sitter ju faktiskt ihop. Ja, det är ju en klar fördel. Mm. Ja, men här sitter vi i alla fall utanför flygledartornet på flygplatsen i Östersund där vi hänger som vanligt. Lite lätt uppdatering bara. Du kom hem från Stockholm för typ en vecka sedan. Eller sånt, efter avslutat din MCC-kurs. Yes. Ja. MCC-kurs, 2 pilotsystemkurs alltså. Ja, precis. Yes. Och jag kom hem till Östersund från Sundsvall igår och blir här över helgen. Och då hamnar vi här. Så vi sitter varför kom du hem? Varför jag kom hem? För att Simon bakar kladdkaka. Jag känner att jag var tvungen att baka kladdkaka, för annars ville du inte komma hem. Nej, det var ju... Så var det. Men ja, så lätt är jag att köpa. Vi är då här för Air Europa. Och för en gång skulle du ju faktiskt så här riktigt, jag vet inte om det syns här. Syns det i mitt ansikte, solen? Kanske. Att det är så här höst. Riktigt fint höstljus. Snön är borta däremot, vi hade snö häromdagen. Nu är det snö i Sundsvall också i häromdagen. Så att, skönt att det är borta. Yes, så att tanken är att vi ska försöka ta lite bilder på dem idag. Och sen får vi väl se vart det lider. Vi skulle ha åkt ut klockan 8 i morse redan. Just det, skulle vi gjort också. Men det var ju regn. Vi Freebird kom ju i morse. Men då när vi vaknade så konstaterade vi att det var blött och jäkligt ute. Och det var bara låga moln och väldigt grått. Så vi sköt upp det. Och det var samma regn som vi har fotat typ alla andra gånger här. FBV va? Ja, FBV. Yes. Så då sa vi, då trynar vi vidare. Och så åker vi ut till klockan 2 istället. Yes. Så här är vi nu. Och ja, vi ses väl i tornet näst. Jag hoppas att vi hinner fika färdigt innan de kommer med. Det gör vi. Ja, då sitter vi alltså hemma hos flygledarna och myser. Och Europa har just landat. Och SAS är sakteliga på vägen. Och vi sitter och funderar just nu på vart vi ska ta starten på Europa. Om vi ska vara kvar här i tornet eller om vi ska leta oss bort till lastpallarna vid line-upen på bana 30. Så vi får väl se hur det blir med ljus och så vidare också. Men annars är det rätt bekvämt att sitta här också. Det är varmt och skönt. Nu står vi alltså och väntar på Sassen som ligger på väldigt kort final här. Och Murphy verkar vara snälla med oss. När Europa kom så var det ju givetvis molntäcke precis när den kom. Men nu är det SAS och då är han lite snäll med oss. För det är inte så intressant trafik. Jonas gjorde en väldigt bra jämförelse med Murphy. Han sa det är Murphys lag är ungefär som den här den gamla farbrorn som kommer på julfesten och blir full och förstör för alla. Men det tyckte jag var en bra jämförelse. Nu ska vi se om vi kan ta några bilder också.
Ja, då har vi precis fotat starten på SK2065 och Air Europa. Och som ni ser så det börjar bli mörkt. Solen är på väg ner över horisonten. Så vi beger oss hemåt. Och vi har nog inte kunnat önska oss mer av ljuset idag. Det var helt perfekt. Så att vi är väldigt nöjda faktiskt. Det har varit en ganska dålig sommar med mycket regn. Och det är skönt att vi fick lite bra ljus när det väl kom något intressant hit. Imorgon som sagt så är det Corendon som kommer. Och se hur det ser ut där, men mest troligt så kommer vi åka ut. Så att det ser ni alldeles strax. Så syns då. Ja, då var det dag 2, fredag. Och nu sitter vi ute i mörkret av en outgrundlig anledning och väntar på Corendon. Vi får väl se hur pass mycket vi kan åstadkomma här idag med tanke på att det är ganska mörkt. Vi sitter inne i bilen och filmar på IS 8000 nu till exempel på Bländare 4. Så att det är ju inte så här underbara förutsättningar direkt. Men vi ska ju prova få en filmsekvens på laddningen här och sen så ska vi försöka få ta oss ut på plattan och se vad de säger där om vi tar oss ut idag. Vi har annan trafik på plattan samtidigt plus att det är fredag kväll så vi får väl se hur folk ställer sig till det. För övrigt fredag kväll, vi ska inte vara hela kvällen på fredag kväll, vi ska göra annat också. Så det behöver inte oroa dig över vårt sociala liv. Men filmsekvens härnäst. Ja, då står vi på plattan. Eller ja, inte på plattan. Vi står på den här sidan av staketet. Vi var inne och tittade på flygplatsen och det var kaos där inne. Fredag kväll och 2 maskiner samtidigt. Så att det var kaos och vi frågade ens inte om vi fick komma ut och fota. Men som ni ser så står det ganska bra till här. De sista passagerarna håller på att kliva ombord. Så ska de ge sig tillbaka till Alanya igen. Eller Antalya i alla fall, men någon ska nog till Alanya. Så det är det vi väntar på nu. Och sen så beger vi oss nog hemåt faktiskt. Och gör något annat.
Yes, det var allt ifrån ikväll. Det blir lite video trots allt. Kallt som bara den är, men det blir bra. Så kom ihåg att följa oss på Twitter, på Facebook, subscribe på YouTube här ovanför. Lyssna på vår podcast, säsong 2 kommer snart, finns på iTunes. Och kika in vår hemsida såklart. Så kommer korrendon alldeles strax här bakom. Jag känner mig som en sån här polis från någon film. Jag vet inte om någon sitter och äter banan men sitter i en bil på kvällen och spanar. Ja,